Detta är det gamla kungariket Saba. Så hette det för 2500 år sedan, då landet var känt för sina rikedomar och för sitt högtstående statsskick. Idag är landet ett av världens fattigaste. Ett arabland utan olja, gränsande till Mellanösterns mest oljerika land, Saudiarabien. Demokratiska folkrepubliken Jemen, eller Sydjemen som landet också kallas, blev självständigt för 9 år sedan efter närmare 130 år under brittiskt kolonialvälde. Idag är styrelseskicket socialistiskt. Man vill utveckla en egen arabisk socialism som varken följer ryskt eller kinesiskt mönster. Sydjemen ligger på arabiska halvöns södra del och är lika stort som 2/3 av Sveriges yta. Och där bor närmare 1,7 miljoner människor. De här höghusen byggdes för cirka 2000 år sedan. De ligger i Hadramotdalen där översvämningar alltid varit många och svåra. Och därför byggde man staden Shibam på höjden istället. I Hadramotdalen, en mycket religiös stad med 20 000 invånare. Här finns redan 365 moskéer och nya byggs fortfarande. Staden brukar kallas arabvärldens Vatikan. Den här moskén är den största på hela arabiska halvön och den är nästan 60 meter hög. På sädesfälten arbetar kvinnorna. I den här delen av landet är det framförallt vete och durra som odlas. ايش يا عبود؟ والله زينه طيبه مبسوط الحمد لله كيف حالك؟ ويا كذا خلنا نصورونه والله ماشي قرب جديد عندك ماشي قرب ما في هذه القديمه بس تطنعون فيها Jordbruksprodukterna och grönsaker och kryddor säljs i städerna på speciella gator som överallt annars i arabvärlden. Och man kan också köpa katt, en liten narkotisk planta med avlånga blad som odlats i Sydjemen sedan århundraden. Katt tuggas färsk och verkar centralstimulerande. Men det är dyrt med katt. En knippa kostar 5 kronor. Och visst kan man väl tugga bort hunger och hopplöshet för en stund. Men missbruket är utbrett och kommer att ta lång tid att stoppa. Statliga och kommunala tjänstemän får förresten inte bruka katt på tjänstetid enligt en lag som nyligen börjat fungera. Och det är också förbjudet att anlägga nya odlingar. Så här bygger man hus i stora delar av Arabien. Byggmaterialet kallas clay och består av blandad lera, halm och vatten. Med hjälp av formar gör man kakor som kan jämföras med våra tegelstenar. De här kakorna får sedan stelna i solen innan man använder dem. Muhammad Nur.
Hus som byggts på det här sättet har stått i över 200 år. Och det är en byggnadskonst som har använts länge. Eftersom klimatet är mycket varmt med lite regn så är byggmetoden bra och fungerar väl. Och dessutom så finns råmaterialet på platsen. Och det är viktigt. Huvudstaden Aden med sina 300 000 invånare var förr en blomstrande stad men är nu kusligt död. När engelsmännen försvann, ja då försvann också kommersen. Nästan alla affärer levde på engelsmännen och på utländska fartyg som kom till Aden för att bunkra. Numera är de flesta affärerna stängda. De som fortfarande har öppet har bara gamla varor till försäljning. Varor som ingen vill ha eller inte har råd att köpa. Det kända frihandelsområdet Steamer Point i Adens hamn har helt förlorat sin internationella prägel. Genom Suezkanalen blev Aden en viktig hamn. Här bunkrar fartygen som passerar Suezkanalen. Innan kanalen stängdes 1967 kom det 400 fartyg per månad till Aden. Men i och med Suezkrisen förlorade Sydjemen en av sina absolut största och viktigaste inkomstkällor. Numera är kanalen öppen igen, men man har inte kommit upp till den fartygstrafik som rådde före 1967. 100-150 fartyg per månad anlöper nu Adens hamn. Viktig inkomstkälla är det engelskägda raffinaderiet BP, men det är både gammalt och omodernt. Raffinaderiet gick i fjol med 20 miljoner kronors förlust. Och av det 70-tal britter som finns kvar i landet arbetar ett 50-tal för BP. Sydjemen hoppas desperat på att finna olja och både ett amerikanskt och ett kanadensiskt bolag borrar utanför Aden. Men än har man inte hittat någon olja. Oljeletning är förresten en viktig post i landets första femårsplan. Att Sydjemen är arablandet utan olja, ja det märker man ganska fort. Bensinen, den kostar nämligen 1,20 per liter. Ljudet av böneutrop från bandspelare, allt i rationaliseringens tecken, det hör man på den enda plats i huvudstaden som förblivit opåverkad av engelsmännen. Det är den arabiska stadsdelen Crater. Här löper livet precis som förr och man kan fortfarande gå på Juvelerargatan och välja guldvaror i butiker som investeringsobjekt.
Av de 1,7 miljonerna invånare som Sydjemen har är 50% under 15 år och 20% under 4 år. Regeringen satsar hårt på skolutbildning och det gäller främst att utrota analfabetismen. 1979 har man sagt att alla barn ska gå i skolan. För att förmå de vuxna att lära sig skriva och räkna får de studera under arbetstid. Och kan man inte visa ett intyg på att man deltagit i undervisningen, ja då betalas det inte ut någon lön. I Aden finns det bara ett enda sjukhus och på det sjukhuset saknar man både medicin och mat. Man kan ställa diagnos men inte göra mycket mer eftersom man saknar ordentlig utrustning. De här bilderna visar till exempel hur man steriliserar sprutor. Det är sådana sprutor som vi här hemma slänger efter användning, alltså engångssprutor. I Sydjemen är spädbarnsdödligheten ungefär 40%, det vill säga 4 barn av 10 dör i spädålder. Det finns bara 20 inhemska läkare, men man satsar hårt på den medicinska utbildningen. I Aden har man nyligen startat en medicinsk fakultet med kubanska läkare som lärare. På det här sjukhuset finns det officiellt bara 44 bäddar på barnkliniken. Men trots det så har man mer än 90 patienter. Och det betyder att ibland 2 eller 3 barn måste ligga i samma säng. Och så här säger Dr. Gunnel Bågenholm, utsänd av Rädda Barnen, om vilka sjukdomar som drabbar de här barnen. Det är i stort sett samma sjukdomar som i andra fattiga länder, det vill säga fattigdomens sjukdomar. Och man försöker gripa sig an och förändra situationen genom att framförallt satsa på undervisning och hälsovårdssektorn. Och man har i landet byggt och håller på att bygga upp hälsocentraler, mödra- och barnavårdskliniker som leds av personal som utbildas i Aden under 1,5 till 3 år. Och på de här centralerna så ägnar man sig huvudsakligen åt förebyggande hälsovård, men man vill ha en stor brist på utrustning och resurser. Vanligaste sjukdomarna är diarrésjukdomar, malaria, tuberkulos, snäckfeber. Och dessa sjukdomar tillsammans med en dold eller en uppenbar undernäring gör ju att barnen blir allvarligt sjuka. Men man har också börjat med en masskampanj för att utrota vissa av dessa sjukdomar, bland annat malaria och tuberkulos. Från att ha varit ett av de äldsta och mest konservativa muslimska områdena med starkt kvinnoförtryck har Sydjemen idag utvecklats till ett arabland som nått långt när det gäller jämlikhet mellan man och kvinna. Här finns en inflytelserik kvinnoorganisation som aktivt deltar i landets politik. Organisationen började växa fram redan under kolonialväldet men fick sitt genombrott under självständighetskampen. Och en av kvinnorörelsens ledare berättar att kvinnan naturligtvis deltog i kampen mot kolonialmakten, både med demonstrationer och med vapen. Kvinnor både demonstrerade och deltog i strejker. Och man hjälpte också till med transporter av mat, vatten och post till gerillan i städerna och på landsbygden. Det var på det sättet vår rörelse började, berätta den här kvinnan. När Sydjemen blev självständigt 1967 var det naturligt att både man och kvinna skulle få samma rättigheter och skyldigheter. Och det skrevs också in i äktenskapslagen. Idag deltar kvinnan självklart i politiskt arbete
och under kvinnoåret 1975 tillsattes en kommission för att ytterligare stärka kvinnans ställning. Och den kommissionen har redan fått många av sina krav uppfyllda. Den här kvinnan, medlem i kommissionen, berättar att man genomfört utbildning av 2000 kvinnor till olika uppgifter i landet, att man byggt flera daghem, kvinnokliniker och skolor för analfabeter och att många har lärt sig skriva och läsa under kvinnoåret. Vi har nått långt under detta år, berättar hon. وهناك ايضا فتح صفوف لمحو الاميه وانتشال المراه من الاميه حيث تم تخريج دفعات كبيره من الاميات في هذا العام. Sydjemen styrs av en trojka efter ryskt mönster. Abdul Fattah Ismail är ledare för Sydjemens enda politiska parti, den nationella befrielsefronten. Här på den nationella teatern i Aden ser han en föreställning tillsammans med den sovjetiska ambassadören. Det är mannen med slipsen. Konstbevattningen är en förutsättning för att få något att växa i Sydjemen. För att finna vatten måste man borra djupare och djupare. För bara något tiotal år sedan räckte det med att borra några meter. Nu måste borrhålen vara ner till 50 eller 60 meter. Grundvattennivån sjunker för varje år och det är inte bra. Men utan vatten ingen gröda och därmed ingen mat. Nära 90% av befolkningen sysslar med jordbruk, trots att bara 0,5% av landets totala yta är uppodlad. Den mesta av jorden är fortfarande i privat ägo, men bönderna arbetar ofta i kooperativ. På så sätt kan flera få tillgång till traktorer och andra moderna redskap. Det totala behovet av spannmål har beräknats för 1976 till 155 000 ton. Själv kan landet producera mindre än en tolftedel av detta. Så nog behövs både stor import och hjälp utifrån. Det här är Red Fan, en stad i första guvernatet. Och här startade en gång National Liberation Front sin revolution. Den här festen hålls på årsdagen av revolutionen. Och partifunktionären talar om att människorna måste förbättra landet genom att förbättra sin hälsa. Genom att bekämpa analfabetismen. Och att kvinnorna måste delta i kampen. Han uppmanar också kvinnorna att börja förvärvsarbeta. Och sångerna man sjunger, där heter det i texten att vi kommer aldrig att förlåta dem som inte arbetar för vår nya femårsplan. Sydjemens problem är många och svåra. Barnen och oljan är Sydjemens framtid. Barnen finns där, men finns oljan?